För att förenkla vår SOS-signal ska vi använda oss av en slinga, en for-sats. Och eftersom det här är en programmeringsterm så kommer for att få en annan färg. Och alltid då vi har olika variabler eller funktioner som känns igen av Arduino, så då byter texten färg. Vi ska också vara medvetna om att versaler och gemena har väldigt stor betydelse här. Pinmode med litet m fungerar inte som pinmode. Output med små bokstäver fungerar inte som output. En forsats börjar med parentes och vi ska ha någonting som räknar i en forsats. Vi ska alltså hela tiden jämföra ett värde. Och det blir ett heltalsvärde och man brukar använda i som räknare. Och den får värde 0 här i början. Och vi ska hållas innanför den här slingan så länge den är mindre än 3. Och i ökas med 1 för varje gång. Vi fortsätter med klammer och här får vi skriva in. Digital write måste skrivas med litet i början och stort W i mitten. Och hi måste skrivas med versaler. Och mellan de här 3 ljussignalerna ska jag ha en längre paus. Då ska vi kolla igen. Det är alltid bra att kontrollera med jämna mellanrum. Nu visar det här ett fel och ibland är felen inte på den raden där felmeddelande kommer. Utan i det här fallet har vi faktiskt fel antal av klamrar. Forsatsen här hör ihop med den klammen. Den stora loopen hör ihop med den klammen som nyss saknades. Och här hittar vi ett fel till. Och nu är koden felfri. Och då skickar jag den till Arduino-kortet. Och för att åstadkomma samma SOS-signal så fortsätter jag med att kopiera en gång till och det blir en lång signal och avslutar igen med en kort signal. Och vi kontrollerar och allt är i sin ordning och så jag sänder den till Arduino. Nu fungerar ju det här sättet enbart med sån morsekod som har 3 likadana och 3 likadana signaler. Så för att få lite mångsidighet så måste vi lösa det på ett annat sätt.